Här sitter jag och kammar mig med en kam gjord i horn. Kammar hittar vi väldigt ofta, framförallt i gravar från vikingatiden och under järnåldern. Och man verkar ha varit väldigt noga med sitt hår. Och det var ju så att det här med hygien som vi är vana vid, att man badar eller duschar ganska ofta för att hålla sig fräsch, det var inte så vanligt under just vikingatiden och järnåldern. För det fanns ju inga duschar och badkar såklart, och är det kallt på vintern, då var det inte så vanligt att man badade just för att hålla sig fräsch så. Men det fanns andra sätt att hålla sig snygg och fräsch på, till exempel den här kammen. Men dagens föremål är faktiskt den här lilla saken. Det är som en ganska snygg sak. Man kan ha den som hängandes, kanske som ett smycke. Men den har också en pytteliten sked här. Och den kallas för en örslev. Och den gör precis vad den låter som. Man ska rensa öronen med den innan topsen. Men var försiktig, man ska inte stoppa in någonting i öronen. Det visste inte vikingarna.